Hallå internet, Lalinda här. Idag är det den 27 maj och jag ska alldeles strax dra in till Hilton för att imorgon är det BBCon. Så vi ska checka in och rigga fotobooth och fixa lite med scenen. Och jag är så jävla taggad och så jävla nervös och börjar få ont i halsen. Så jag tänkte att ni skulle få hänga med lite grann från min point of view. Se, jag hoppas att jag hinner filma en hel del imorgon. Återstår att se. Häng med! Nu är vi på Hilton och efter att ha gått in i fel hiss så ska vi nu gå in i rätt hiss. Hoppa in! Ja. Ska vi se, vart ska vi? Ja men då är vi nära. Herregud, då har vi ju grannar. Ring så spelar vi. Härligt med grannar. När man hänger med en vloggare så måste vloggarna när hon öppnar. Vloggarna måste få vlogga. Åh! Titta, utsikt över Centralbron. Hurra! Det är så fint. Nu är vi här! Jag vill titta inte i kameran. Ja. Titta! Här har marmortrenden spytt. Men det finns badkar. Yay! Kolla vad jag har fått! En krona och någon slags hula-hula-grej. Nu är det så här att Linda är en prinsessa och imorgon så är det hennes stora dag. Och då måste hon få känna sig som en prinsessa ikväll. Så därför ska hon ha på sig sin krona och sen så ska hon bada. Hon ska bada och så ska hon, jag undrar om jag kanske ska på mig den här imorgon, lite så här på sniskan liksom. Så där. Det känns very fancy. Hej Kessa. Hej. Är du pepp? Jag är så pepp. Så beställningen är inte ens bekräftad. Vad fan är det här? Nu går det med våran mat. Beställning skickad. Nu har vi fått mat från Fedora som vi ska äta. Rimligtvis. Mm. Är du hungrig? Jättehungrig. Jag gillar det. Jag gillar det, den förutsättningen för morgondagen. Jag kan inte göra fel. Nu dricker jag whisky för att jag har ont i halsen och några jag hade möte med häromdagen har fått halsfluss. Och jag är helt jävla livrädd för att jag får halsfluss. Så att jag har typ ätit värktabletter och kanjang och allt möjligt skit. Och nu dricker jag whisky. På offensiven kan man säga. Nu är hon lite läskig där bak, jag vet inte. Det händer någonting när Sara får på sig kalsonger. Då blir hon liksom lite manhaftig. Presentation. Naken lack. Jag kände mig som världens liksom. I'm the king of the world. Slinkstilen för att det blir. Okej. God morgon. Idag är dagen det. Det är mitt bröllop. Det är julafton. Det är BBCon. Jag har blivit förkyld. Jag har åtminstone någon form av röst kvar, så jag hoppas att det här går vägen. Nu ska jag stryka mina kläder. Sen kommer Åsa och ska göra mitt hår och make. Och sen kör vi. Superfina. Eyeliner, läppar. Nu är Åsa här, nu ska jag bli snygg. Är du fin, Linda? Mm. Smakar frukosten bra? Mm. Jag är jättenervös nu. Det kommer gå jättebra. Jag glittrar lite på naglarna. Oh, gud vad fint. Mm. Dina lockar. Mm. Nu blir du Jennifer Lawrence, va? Mm. Usiga lockar. Lite ner åt sidan. Dit. Så, nu är jag klar. Det här ser jag ut. Alltså, jag är så nervös att jag typ, kolla. Nu kör vi. Hur känns det, Kajsa? Det känns bra. Nu är det halvtid. Nu är det halvtid. Mm. Jag har typ inte hunnit vlogga någonting för att det är fullt ös. Och jag är lite skakig. Men det går bra. Men det går bra. Det är bäst. Folk verkar vara nöjda. Mm-hmm. Yes. Jag är glad. Det känns som att det går bra. Jag hade en så här litet moment nu när Klara och Anna-Karin pratade. Jag satt längst bort och så hade jag dem och så hade jag BBCon-ballongerna i bakgrunden. Och jag bara, mm-hmm. Det blev av. You made this. I made this.
Faktiskt. Nu är det dags för outfit nummer två. Sen ser det ut så här. Och nu har vi ett lunch och nu är det dags för akt tre. Här har vi hittat Mary, som snart ska sitta med i en panel. Malinda! Snart är det panellax. Jag insåg det när jag satt i rör som mig. Skriver hon ganska hårt hur det ska vara. Och äter det här morgonen. Kul! Man vill spara man bilder i nya Photoshop. Man exporterar! Nu har vi lite paus. Sista pausen för dagen, sen ska jag prata. Men nu måste jag kaffe. Nu är vi snart klara för dagen att se vem jag har här. Men gud vad jag är avundsjuk på den här kameran. Hej, hej, gud, sån här vill jag ha. Ja, det är bara att köpa, den finns på affären. Ja, på affären till och med. Wow, teknikens under. Ja, och där här kommer Niklas. Hallå. Nu har vi vår första. Yay! Och grodis. Får vi snäppa från scen? Therese Lindgren kommer, det här är the official. Therese Lindgren kommer titta. Där. Titta, och Grodis är med. Wow, också. Titta Grodan. Titta där. Wow. Nej, nu ska vi bli fotade. Vad gör du? Gud, dansa lite. Dansa lite. Det är skönt med människor som bjuder på sig själva. Bibikonladen är slut. Jag... har placerat mig i min hotellsäng här på Hilton och bara försöker smälta alla fantastiska saker som har hänt idag. All kärlek, alla härligheter. Så himla bra dag. Hoppas att ni har tyckt om att hänga med. Hoppas att ni gillar den här videon. Så får ni gärna ge den en tumme upp. Och prenumerera på den här kanalen för att se mer härligheter som den här. Annars får ni ha en trevlig dag och så ses vi snart igen. Mwah!